Att jobba ihop och vara syskon, hur har det varit? Du menar för 20 år sedan? Jag tror inte att de kommer ta hand om mig när jag blir gammal. Kommer inte? Nej, Magnus ringer typ Lovie mer än mig. Hon är väldigt bra kompisar. Vi var ju aldrig så här för att vi direkt var någon ovänner. Hej! Hej! Ja! Så här var jag. Här var du! Det här är en whiteboardvägg som man kan måla på. Så att jag har gäster här som brukar få skriva den. Det här är Mona. Det är min bästa kompis. Det är din bästa kompis? År. Min bloggkollega i bloggvärlden. Oh. Också en stor blogg. Det här är köket. Ja, men jättefint. Ja. Vad äter du när du behöver slänga ihop en så här snabb lunch? Nej, men jag älskar soppor. Bästa som finns. Så att soppor av alla slag. Men en favorit är grön ärtsoppa. Så den tänkte jag bjuda dig på idag. Det här är så himla enkelt. Vanliga ärtor. Så. Men hur kom det sig att du bestämde dig för att flytta hit? Jo, men för att de stora barnen flyttade hemifrån. Mm. Och jag bodde här tidigare, så barnen går i skolan i det här området. Ah. Så nu är jag ju liksom 2 minuters gång iväg till skolan. Det är mycket enklare. Men då har du barnen varannan vecka? Varannan vecka. Mm. Och lilla pojken är lite mer. Mm. Hur är det då att leva varannan vecka eller? Nej, men jag tycker att det är ganska skönt. För det blir att man går all in veckorna när man har barnen. Mm. Och sen så får man mycket jobb gjort när de är hos sin pappa. Vi gick ju aldrig så här för att vi direkt var någon ovän, utan vi gick mer så här för att vi inte fick det gå ihop. Kan du känna att det ändå liksom är en glädje i att det blev som det blev? Att det ändå... Ja, absolut. Mm. Inte en... Så, då tänkte jag så här. Det är superenkelt. Se ut som maten nu. Nu ska jag göra Magdalena Grahns gröna, härliga ärtsoppa. Följ med. Om ni där hemma ska tina era räkor, då ska ni lägga dem på tidningspapper. Helst en hel extra. Tar du inte bort bajssträngen? Det måste du göra. Förlåt, ja. Men hur är det då med att ha en syster som man liksom har så här ändå byggt stora delar av sin karriär med? Att jobba ihop och vara syskon, hur har det varit? Du menar för 20 år sedan? Ja, men ni hade ju serien också. Ja, det var ju jättekul. Ja. Men ni gör ändå mycket ihop liksom. Vad betyder det att ha sin syster och sådär? Vi gör väl inte jättemycket ihop, men vi har ju barn i samma åldrar. Mm. Och det blir att vi hänger mycket. Och hennes dotter Vida är ju bästa kompis med Charlie. Ja, så att nu var Vida med oss i helgen här när han har bortrest någonstans. Så att det är ju väldigt mysigt. Så, nu är det här klart. Känns lite ambitiöst ändå att göra det här till lunch. Ja, men det är det egentligen inte. Jag tror att det känns mer ambitiöst än vad det är. För det är ju bara ärtor och vatten. Och en mixer. Var helt okej? Ja. Mm. Nu var jag så hungrig så jag sitter och vräker. Ja, ät. Du får prata. Ja, nej men. Men har du kontakt med liksom Magnus ofta och så, eller? Ja, vi jobbar ju ihop lite grann med våra kosttillskott. Mm. Så vi pratar kanske en gång om dagen. Mm. Så det är kul, så att han har varit en stor i allt från separationer, relationer. Och Magnus ringer väl typ Lovie mer än mig. De är väldigt bra kompisar. Är det så? Mm. Hur känns det då liksom, när det blir så här? Det är jätteroligt. Det är superkul. Du sa där att det kan ta lite tid och så att liksom komma till så långt som du och Magnus har gjort. Men har du och Filip också någon relation så? Ja, självklart. Han är jättefin pappa. Mm. Så det är toppen. Mm. Vad är det bästa med att vara mamma då? Ja. Nej, men det är väl att alltid ha... att alltid känna att man har ett hem liksom, någonstans. Där man samlas och gemenskap. Och... Jag tror inte att de kommer ta hand om mig när jag blir gammal. Kommer inte? Nej, det är inte det? Nej, det är bara i andra kulturer man gör sånt. Nej, de kommer låsa in mig på ett ålderdomshem. Ja,
jag får tacka för att jag har fått komma och käka med dig. Tack för att du kom. Jag tänkte att vi tar en liten skål. Det klart gör. Skål. Skål. Gillar du vodka? Vodka? Nej, jag bara... Vad har du dragit in nu?